vad ska jag ta mig till? En japansk patrull. Jag måste absolut in, annars... Och titta där uppe! Ja! Nödstopp! Efter den här pojken som tog cykeln! Okej, med motorcykeln ska vi snart hinna upp honom. Oj, en lastbil! Jag hamnar på flaket. Vilken tur! Milo, följ efter bara. Så snart lastbilen stannar så hoppar jag av. Allt jag vet, sir, det är att det var en liten man och han var klädd som kines och att han hette Tintin. Vad säger ni, människa? Tintin, är ni alldeles säkra på det? Ja, sir! Bra, Milo. Här inne på bion kan de inte hitta oss i mörkret. Det är en journalfilm. Professor Fancy Yang, specialister på mentalsjukdomar, har kommit hem från ett studiebesök i USA. Vi ser honom här vila ut i sin trädgård. Han skulle kanske kunna bota Didi. Vi söker upp honom, Milo. Mr. Fancy Yang, är han hemma? Nej, han har inte kommit hem än, men det dröjer nog inte så länge. Vill ni inte vänta där inne? Jo, tack. Ja, du, Milo, nu har vi väntat i över 2 timmar. Ja, jag är väldigt orolig, för han skulle vara hemma vid 10-tiden och nu är det över midnatt. Sa han vart han skulle gå? Ja, på en mottagning hos sin vän Liu Julin på Purpurbergets gata. Ja, men då söker jag honom där. Vad säger ni? Har min vän inte kommit hem än? Han gav sig iväg vid 10-tiden med en av våra gäster, Mr. Rastapopoulos. Rastapopoulos? I Shanghai? Var bor han? På Palace Hotel. Fort iväg till Palace Hotel. Kom in. God kväll, Mr. Rastapopoulos. Tintin, vilken trevlig överraskning. Jag kommer just från Mr. Liu. Han sa att ni gav er iväg vid 10-tiden med professor Fancy Yang. Ja, visst. Jag tog honom med i bilen och han steg ur i hörnet av Stora Vishetens gata där hans hus ligger. Varför frågar ni? Därför att han inte har kommit hem än. Men han bor ju knappt 100 meter från där jag släppte av honom. Mr. Gibbons, en herre vill träffa er bara ett ögonblick, sa han. Ja, släpp in honom! Varsågod och stig in.